Hej, jag är Tobias Elving och jag är musiklärare vid Kronoby Medborgarinstitut. Och dag har jag med mig, ja, vem? Mitt namn är Martin Alskog och jag är rektor för Kvarnen samkommun och Kronoby Medborgarinstitut. När det gäller likabehandling, hur tänker du om det är inom fri några I lagen om fritt bildningsarbete så slås det redan i första paragrafen fast att vi ska jobba med att främja människans mångsidiga utveckling kulturell mångfald, pluralism och internationalism med mera. Och sen är det upp till oss utbildningsanordnare att se till att vi fullföljer de krav som ställs på oss. Men hur kan det se ut i vardagen i arbetet? Jag tänker kanske mer ur den här administrativa synvinkeln, att man redan i planeringskedet är i beaktande till exempel tillgängligheten till olika fastigheter där man håller kurserna, men också det geografiska som till exempel hos oss då på Medborgarinstitutet försöker vi ordna kurser så bra utspritt i kommunen som möjligt. Hur kan man arbeta med mångkulturella situationer och, och arbeta med människor från olika kulturer i en grupp? Och som sagt, det här är en av målsättningarna med fr den fria bildningen. Och den som man möter inom den fria bildningen, den kont närmaste kontakt man har är oftast läraren. Så jag tror att man ska gå genom lärarna. Och där är det kanske enklare om vi har en lärare som är anställd men just inom instituten med sina många timlärare som ofta jobbar kortare stunder. Så där tycker jag att det ska vara bra att man, till exempel som man på vissa studieförbund i Sverige har, att man måste gå en gemensam utbildning där man går igenom verksamhetens värderingar innan man inleder sitt jobb som lärare. Tack.